Hej och välkommen till Avskärmat, en samtalsserie från Studieförbundet Bilda. Jag heter Magnus Sundell. Det är mycket snack om distans just nu. Och för många signalerar nu ordet distans att man måste hålla avstånd till människor man egentligen vill vara nära. Vilket förstås känns jobbigt. Men det finns nog också de som faktiskt tycker att det kan vara skönt med lite distans. Och bara för att man håller distans till varandra betyder ju inte att man inte kan mötas. I Bilda har vi en hel del så kallad distansverksamhet. Och där kan man till exempel delta i en studiecirkel på nätet. Och då spelar alltså ingen som helst roll var du fysiskt befinner dig. Och du kan på det sättet faktiskt möta människor från hela landet. Och många av de möten som sker på nätet sker ju så här, via video och på skärm. Och de senaste månaderna när vi tvingats hålla distans på grund av coronapandemin så har vi ju försökt att ha allt från fika och after work till gympa och körövningar på det här sättet. Med lite blandat resultat får man väl ändå säga. I den här lilla serien Avskärmat så befinner sig mina gäster på distans och jag träffar dem här på min skärm. Och nu har jag vänt blicken söderut mot Skåne, kopplat upp mig mot Skåne. Och där befinner sig programledaren, journalisten, radioprataren med mera Nadja Jibril. Varmt välkommen hit Nadja till min skärm. Hur är läget? Tack så hemskt mycket. Jo, det är bra. Jag är fortfarande helt fascinerad av teknikens under, Magnus. Man skulle kunna tänka sig att jag är van vid sådana här saker, men det är ju inte. Det var för länge sedan du jobbade med tv tydligen. Det är mycket radio nu, eller hur? Ja, det är både det, men också att man, alltså det rör sig så fort. Alltså det är som att jag inte fattar att det här är ju ett helt, det är ett underbart det här. Vi kan ju umgås på distans verkligen. Eller hur? Det är fantastiskt. Ja, kul att se det. Du, jag tänkte på när jag presenterade det här så använde jag ordet radiopratare. Det är ju ett etablerat ord, men visst är det lite konstigt bara för att du pratar i radio så är du radiopratare. Ska man aldrig säga tv-pratare eller en journalist som tidningsskrivare? Nej, just det. Det har jag inte tänkt på. Jag... Eller hur? Ja. Nej, det har jag inte tänkt på, men det är bra. Alltså det, ja. Ja, och pratar, och egentligen så tänker jag att det kanske borde heta radiosamtalare, för det är ju mycket den rollen du har i olika program. Så är det ju. Eller att det kanske är jag som är lyssnare i många sammanhang också. Exakt. Jag pratar ju om mina lyssnare ofta, men det är ju jag som lyssnar. Eller förhoppningsvis så ska det ju vara så. Mm. Nej, och det är ju som du säger i de program som Karlavagnen där du är programledare. Det är ju mycket att lyssna på dem som ringer in. För mig är det nog lite skillnaden på att ett samtal, det är väldigt mycket att lyssna också och inte bara prata. Mm. Men du, innan vi går vidare, bara för att liksom sätta dig lite på kartan. Du bor i Malmö, eller hur? Du... Mm. Nu gör jag det, ja. Mm. Och det har jag faktiskt inte gjort så jättelänge. 6 år sedan som jag flyttade tillbaka ner från Stockholm. Jag är ju född i Malmö, uppvuxen i Lund. Och så bodde jag i 12 år i Stockholm. Men det märks ju inte alls, vet du. Jag kunde ju omkring i Stockholm på femte året där uppe och folk bara, åh, är du på besök? För att... jag hör ju väldigt tydligt att du är, alltså din dialekt är ju väldigt stockholmsk. Ja, men det är just det, liksom, att den budgetade aldrig, som man säger. Liksom, den böjde, det hände liksom aldrig någonting med den, ju. Så att, ja. Men nu är det tillbaka i Skåne. Jag tycker väldigt mycket om Skåne och lider av att vi nog inte kan åka dit på ganska länge på grund av det läge som nu råder. Ja. Du, den här coronapandemin har ju gjort att vi tvingats kanske isolera oss lite mer och hålla distans och allt det här som vi känner till. Och det har påverkat vardagen för ganska många av oss. Tycker du att din vardag har påverkats väldigt mycket av det här, eller...? Ja, jag har ju en liten bebis ju, som är lite mer än 6 månader. Och mina föräldrar har ju inte fått träffa oss så mycket som jag hade velat och önskat ju. Och det är väl det stora.
Och sen så, men annars som föräldraledig, alltså det är på gott och ont att, att jag blev det precis nu alltså. Så att precis när hon kom den 2 december och ja, så kom ju corona, så att liksom, du vet, den första tiden där, där man liksom försöker, när man lär känna varandra och man försöker få amning att funka och familjelivet, alltså allt förändras ju inför, i en familj när man får en ny familjemedlem så, där. Så precis när jag då skulle börja gå ut och ta mina promenader i solen och så, så blev det ju ett läge som förändrades. Men jag tycker mer att det har varit någon slags oro som har lagt sig, alltså rent oro för mina föräldrar, oro för mig och men oro för mitt barn. Tack och lov så är ju inte det här någonting som har drabbat barnen på det, på det sättet. Men i början så visste man ju faktiskt inte. Nej. Och jag tänkte mycket så att ja, men nu har jag den här bebisen och men vad skulle hända om jag blir sjuk och hamnar i en respirator? För det kan man ju göra även om man är yngre, så jaha, vad händer då? Vem ska ta hand om henne? Och, alltså många sådana frågor. Så det var mycket oro först och främst. Men annars såklart att jag tänkte mycket på mina föräldrar. Vi har ju haft en väldigt speciell tid i vår familj nu. Liksom, där min bror efter väldigt kort tid sjukdom, kort men intensiv sjukdomsperiod, dör. Den 11 november liksom. Och då för jag mitt barn 3 veckor efter det. Och då var det hela tiden i mitt tanke så här att vi är i sorg. Det är jättejobbigt detta och svårt. Men det här lilla, lilla livet, alltså min dotter då. Ja, jag skulle kunna vara ledig med henne och åka till mina föräldrar och vara med henne. Alltså någon form av... Alltså du vet, ingen ersätter en annan person. Men någon form av att man låter... Gud, det är min amningshjärna, jag tappar ordet. Ja, men någon slags fördriv liksom. Förstår du? Alltså att man kan vara med henne, att man kan njuta av liksom livets gång på något sätt. Och det är väl det. Så jag har inte kunnat vara där med mina föräldrar så mycket faktiskt. Så mycket i omtanke om dem. Men det här är så roligt, för att de tänker ju hela tiden att jag är rädd för dem. Ah. Men jag är ju rädd om dem. Ah. Ja, det är ju skillnad. Diskussioner. Ah. Jag bara, alltså det är inte ni. Nej, men ni får inte komma hit för vilka smittar. Jag bara, men det är ju inte... ja, men så. Ja, men det är svårt den kommunikationen. Du beskriver ju en väldigt tuff period. Du har ju också varit ganska öppen med när det gäller din brors sjukdom och bortgång i sociala medier bland annat. Och, tack för att du berättar. Du har ju också du har ju en pågående brevväxling i P1 med Annika Lantz, den här liksom, kära Annika som det heter. Och alltid väldigt, väldigt intressant att lyssna på dem. Men jag minns särskilt de här breven som handlade just om sorgen efter din bror. Som oerhört starka men också väldigt reflekterande. Mm. Så tack för dem. Hur tycker du att... Så sorg är ju väldigt komplext. Hur tycker du att det går just nu med den saken? Det är ju så svårt att prata om sorg utan att prata i klyschor. Mm. Men jag är ju i och för sig ingen klyscha motståndare, så jag tycker de är ju, hjälper ju liksom. Och något som är väldigt passande, en väldigt passande klyscha i sammanhanget har ju varit att sorgen är randig. Alltså att den först en dag är det mörkt, en dag är det ljust, ändå så är det verkligen. Sen är någonting som jag funderat på väldigt mycket är att jag fascineras över hur man är byggd på något sätt. Sorg är, trots att det är svårt, så är det också väldigt vackert. Jag känner att jag har nog inte varit så nära mig själv och människor i min närhet på det här sättet förut. Och finns ju någon slags skuld i det. Alltså, ska någon försvinna för att man ska förstå vad som är viktigt? Mm. Mycket sådana frågor. Men och sen också det här att det är någonting som händer, att jag kan liksom gå upp i någonting och bara glömma bort det som har hänt. Är det då en flykt eller är det bara en naturlig gång? Och samtidigt då när man träffar någon som kände honom eller som vet att det bara kommer över en. De här extrema
liksom både tankegångar och känslorna som rör sig i mig samtidigt. Jag tycker att det blir väldigt mycket. Det är väldigt mycket hela tiden så. Och samtidigt, jag har inte varit tillbaka till hans graven. Nej, det har inte det. Nej, jag tycker det känns... Och alla mina syskon är så här, för att det märker man också att det är rätt intressant att se hur vi liksom förhåller oss till detta som har hänt på så olika sätt. Och man hanterar sorg på så väldigt olika sätt. Ibland så tänker jag så här, Magnus. Är jag super mega troende så att jag på något sätt har lyckats vara så accepterande att jag har lagt allt i Guds händer? Super mycket förtröstan liksom. Har jag det här i mig själv, bara att det finns typ? Eller har jag tappat det helt, distanserat mig och lämnat det bakom mig för att bara kunna stå ut med mig själv och orka finnas till för mig själv och mina barn? Jag vet inte riktigt faktiskt. Jag tänker att sorg är ju inte en känsla, utan sorg är ju väldigt mycket ett tillstånd och rymmer alla möjliga känslor. Och den här randiga sorgen du beskriver, det ligger ju väldigt mycket i det. Och som du säger, vi sörjer på väldigt många olika sätt och det där kan ju krocka ibland. Vi kan återkomma till din tro. Jag tänkte mest så här att min erfarenhet när någon i närheten går bort, om det är närstående eller vänner, det är att det kan liksom bli både och. Vi kan å ena sidan bli ännu mer rädda för smärta, sjukdom och död. Å andra sidan kan vi liksom bli mer accepterande, lite som att nu har ändå det värsta redan hänt, så då är man lite mer beredd att ta emot nya katastrofer, om man får säga så. Finns det något av det där du känner igen nu kommer mycket. Coronakrisen? Eller? Mycket. Jag tänker att man på något sätt, jag tar fasta på det du säger, liksom att när det värsta ändå har hänt, ibland så kan det vara så bra för en. Att se det. Men om vi pratar om det i coronasammanhang så säger jag att jag är lyckligt lottad. Jag har inte drabbats av någonting, så jag kan inte prata om det utifrån just coronasammanhang, för att det verkar ju så sjukt svårt i dess mest bokstavliga betydelse. Alltså. Men när det gäller då liksom att mista någon i nära... Det finns någonting också som jag tänker på när det kommer till sjukdom. Någonting som vi inte kan kontrollera. Man kan bara göra så här mycket. I det så finns det ju någonting som tvingar en till acceptans, om inte annat. Och det är ju, jag tänker att även om det gör ont så är det nog bra för en att komma ihåg. Bra. Alltså det blir så konstigt när man värderar, men det är nog nyttigt kanske för en. Att komma till det liksom att jag kan bara kontrollera så här långt liksom. Utöver det vet jag inte. Men som jag tänker, jag pratar väldigt mycket med min kära mor och hon, ett sätt för henne att hantera det här på något sätt, eller du vet, hon frågar sig vad var det som hände och så här. Har vården gjort tillräckligt? Jag tror att det är en sån liksom en vanlig fråga som många som har de gjort tillräckligt? Har de gjort tillräckligt? Och jag tror såklart att de har gjort tillräckligt liksom. Det är bara det att man kan, det är svårt att acceptera att man inte har kontroll. Exakt. Det är spännande att du säger just det, att man inte har kontroll. För det tycker jag också är så väldigt tydligt nu i den här coronatiden. Att vi vill ha kontroll. Vi vill veta när det här slut och när får vi göra så och så. Och det är ju svårt. Och för mig... Du nämnde din tro tidigare. Jag tycker det är lite spännande att prata lite mer om det. Du är ju troende, du är muslim. Tycker du att den här tuffa perioden, alltså i tuffa perioder så kan ju en tro både bli en tillgång men också ett problem, tänker jag. Alltså hur har det varit för dig? Har du liksom haft hjälp av din tro under den här tuffa perioden? Eller jag skulle säga så här, Magnus, jag har haft problem med troende människor. Men jag har haft väldigt mycket hjälp av min tro. För jag kommer ihåg att jag ställde frågan, varför har det här hänt? Varför skulle min bror dö? Och så kommer det en annan troende person till mig och säger, du ska inte ställa sådana frågor. Du måste lita på Gud. Och då blir jag provocerad. För att mitt förhållande till Gud ser inte ut så.
Mitt förhållande till Gud, det är öppet spjäll. Jag kan ställa mina frågor och jag måste väl acceptera att jag kanske inte får svar direkt, Magnus. Men det är ingen som ska säga till mig att jag inte får ställa frågor. Det är för mig, det är motsats, det är en paradox. Alltså. Det går inte ihop med tro. Tro är ju sprunget ur frågor. Mm. Men acceptansen att man kanske inte får svar som man får på ett, om man räknar vad som är 1 + 1 är lika med 2. Alltså sådär konkret liksom. Nej, jag känner verkligen igen mig där du säger, och jag tänker att tro egentligen handlar om tillit i någon slags ovisshet och bristande kontroll. Så, ja. Så för mig, jag hade hjälpt när det gäller det här kontrollbehovet. Ju. Mm. Men samtidigt så får man passa sig jäkligt noga när man är troende, alltså. Att man inte blir sån besserwisser, du vet, att man slutar vara empatisk. Det är väldigt viktigt alltså. Mm. Och det är det också som jag tycker är så sorgligt med människor som inte förstår att de gör det med andra. Liksom, oh, här sitter jag och är så upphöjd och förstående. Jag är uppkopplad mot Gud. Jag har total tillit och du ska inte ställa några frågor. Det finns en tanke. Ja, men det är ju faktiskt inte din bror som har gått bort, eller hur? Exakt, exakt. Alltså det är inte din son. Det är inte din mor, utan du sitter bara där och tänker och tycker om hur man ska vara som troende. Så att jag är väldigt, så att det är väl snarare så, besvara det din fråga förresten, Magnus. Ja, men absolut, jag tycker det är jättespännande, och det finns ju så mycket gemensamt i våra erfarenheter av tro, oavsett vilken religion vi tillhör och så. I Bilda så har vi ju väldigt många kyrkor, samfund och kristna organisationer som medlemsorganisationer, och det. Så vi pratar ganska mycket om religion och tro i Bilda, och det sker ganska många möten över, alltså, samfunds- och kyrkogränsen. Däremot sker det ju inte så många möten med människor med en annan som tillhör en annan religion. Och varför det känner, då? Nej, alltså det vill vi nog, men jag tycker ju det saknas i vårt samhälle i stort, att vi har lite svårt att se det. Alltså vi accepterar varandra, men det finns, varför finns inte drivet efter dialogen, efter mötena? Vad tänker du om det? Alltså jag är helt fel fråga, människa att ställa den frågan till faktiskt, Magnus, som jag ska vara helt så liksom krass. Alltså jag har ju sysslat med det som kallas för religionsdialog eller interreligiösa samtal, alltså sen jag var typ 15. Jag vet ju det är nog därför jag ställer frågan. Ja, nej, men det jag menar är att, och jag har fått ut så mycket av det. Och jag tänker liksom, det finns många sådana samtal. Problemet är väl att det inte syns på bred, alltså det syns inte i mainstream media. Så kanske det kan vara, och det tycker jag är synd. Varför finns inte de här diskussionerna i samtal? Och det kan jag känna också som journalist på Sveriges Radio. Alltså att vad det skulle vara härligt att höra människor prata så, just så här avslappnat som vi gör. För att jag menar, jag är på många sätt troende. Jag har varit väldigt mycket mer praktiserande i min tro, alltså att jag har hållit mina böner och allt det här liksom. Men jag är lika många delar journalist och ställer frågor och tycker att det är viktigt att vi kan prata, och alltså med då den här liksom tryggheten i att Gud hör allt och ser allt. Det finns inget ont uppsåt i att mötas och försöka förstå. Alltså, att jag känner ju igen mig mycket, eftersom jag också är journalist i grunden och kommer från en liksom kristen uppväxt och ett sånt sammanhang. Men jag tänker så här ibland att det kanske är problemet att, eller så här, jag tror vi har alla enklast ibland att umgås med de som är väldigt lika oss själva eller de som inte alls lika oss. Och jag känner ju många kristna som har lättare att umgås till exempel med en ateist som inte tror alls än med någon som antingen kristen som tror lite annorlunda eller någon från annan religion. Och det kanske blir för nära, det kanske blir lite för hotfullt. Man måste förhålla mig på ett annat sätt när vi är så lika. Och du vet, familj och syskon, ibland är det lättare att umgås med vänner därför att man är lite för lika sina. Jag funderar så ibland att det kan handla om det. Och att det är inte lika hotfullt om du inte tror alls, men tror du men inte som jag, så tycker en del att nej, nu blir det jobbigt. Nu måste jag förhålla mig. Nu måste jag kämpa för att det jag tror är rätt. Men det är ju en väldigt tråkig hållning alltså. Ja, det är både och. Det, alltså jag tänker liksom så här att jag har ju haft så mycket enklare att umgås med kristna. Du vet, jag är ju, alltså jag var liten, gått i kyrkan bara för att jag tycker att det är ett så härligt rum. Mm. Alltså jag kommer ihåg liksom så här, jag har ett jättestarkt minne från när jag var i tonåren, så
var det vänner till mig som hade någon slags sån, istället för fritidsverksamhet en dag i veckan eller någonting sånt där, så gick de till en kyrka som låg nära och då följde jag med. Och jag trivdes så himla mycket där. Jag tyckte det var så mysigt. Jag tänker liksom att formen för hur liksom kristendom är ordnad i Sverige, det finns en längre tradition av, alltså det är, så är det. Ja, men du vet, det finns rum och det finns liksom en liturgi, det finns alla de här sakerna liksom, och det finns inte så långt ifrån liksom mainstream-svennighet liksom, du vet. Men när jag kom till min första liksom moské som var i en källare, alltså det blev väldigt långt ifrån vad jag är, och nu de också, de kan vara väldigt fint inredda och så, det är inte det liksom, men det kändes väldigt, det kändes inte så lustfyllt, alltså bara som rum så att, och sen så gillade jag också att prata jättemycket med prästerna, och redan då så kände jag liksom så här att vi tycker kanske lite olika, men bara det att vi tycker någonting om just den här saken, tror. Alltså där kan vi mötas i att det finns, vi tror att det finns, du vet, vi tror att det finns någonting, det är inte samma, det är inte så viktigt om det är samma. Sen så gillar jag ju också, men du sa ju det själv, liksom, det är många olika samfund som är knutna till bilder och så. Men jag tycker om det där, liksom. Jag tycker att vi, alltså, som det muslimska samfundet i Sverige, har mycket, mycket att lära. Av hur det är ordnat. Så. Men jag tänker det är ju som du säger också, att kristendomen och liksom kyrkorna har ju en lång tradition i det här landet. Ja. Så på det sättet så är vi ju verkligen en del av majoritetssamhället. Så att, spännande att hålla dialogen levande. Frågan är hur, Magnus. Ja, frågan är hur ska vi mötas? Ja. För att jag har ju varit i sammanhang också, religionsdialogssammanhang. Där det har varit liksom, där det också har blivit fel i att man tror att man måste överge det man kommer ifrån för att kunna samtala med en annan person. Man måste liksom gå med, alltså det är ju där det finns någon slags rädsla. Man vill ju ha kvar sin egen övertygelse samtidigt som man förstår hur någon annan tänker. Men ofta så, alltså om man inte sköter det snyggt så blir det debatt. Och debatt är ju det exakt. Värsta liksom, ja, eller hur? Ja, det är ju det. Och jag tänker kanske ibland att det är bättre ibland att prata om religionsmöten än religionsdialog. För ibland, märkligt nog, jag tycker inte ordet dialog kanske signalerar det, men det har blivit att man fokuserar på skillnaderna mellan oss istället för att vi har ju så mycket gemensamt att vara liksom troende i ett väldigt sekulariserat samhälle. Så den typen av möten där vi faktiskt upptäcker våra likheter är ju alltid en bättre väg framåt. Så att, möjligen är det men jag som tänker, är framtiden. Jag vet vad jag saknar också för typ av samtal, Magnus. Dels det här liksom att vi är lika och att vi har kanske liknande intressen. Att man måste, alltså varför jag inte vill att det ska bli debatt är för att det blir löjligt. Hur ska jag debattera någonting som jag egentligen inte vet? Vi måste vara riktigt ärliga i vår, liksom, det måste finnas en sundhet i sin tro också, att det är tro, det är ändå tro. Det är inte vetenskap så här. Det är en grej. Men sen så, jag tycker på riktigt att de muslimska samfunden, de kristna samfunden, de judiska samfunden, alltså de religiösa samfunden som finns. Jag saknar en diskussion som handlar om våra problem. Jag gör det verkligen. Jag gör det jättemycket, för att jag är ju, om jag bara pratar utifrån mig själv, jag är så trygg i min övertygelse och hur jag liksom, vad jag får ut av att tro och vad jag får ut av att vara med i ett sammanhang på det sättet. Nu är inte jag med i någon moské så som man är med i Svenska kyrkan, det är inte ordnat på det sättet för muslimer liksom, man är kanske med i någon förening eller så, men ja, jag är så sugen på det, alltså de samtal som handlar om våra problem. Ja, alltså, utan att smutskasta, utan att försvara, utan att liksom de här, utan bara så här, vi har problem med det här funkar inte riktigt. Och att man kanske till och med kan ta hjälp av andra samfund som har klarat av att lösa de här problemen. Alltså, och jag pratar alltså om sådana saker som berör oss, alltså, vi. Jag tycker inte det alltid är så uppriktigt i det. Alltså det finns väl alltid en risk att vi försöker hålla upp någon slags fasad. Men du, Nadja, vi får väl se till att ordna något sånt där tillsammans. Så att vi får skapa lite mer sådana samtal. Ja, det låter jättebra. Du, om vi återvänder till den här coronakrisen och vad som
vi nu lever under. Jag uppfattar ju dig som en väldigt social person. Alltså, hur tycker du att, nu kan vi ju inte umgås på samma sätt. Liksom. Hur känns det? Alltså, är det bara jobbigt eller finns det något lite skönt i det? Eller, jag tycker det är jätteskönt. Jag tycker det är jätteskönt. Ja, jag tycker det, Magnus. Alltså, jag gör verkligen det, för att jag känner att det finns någonting i det här. Och det här också, det, man måste vara väldigt försiktig när man uttrycker. För att det är inte positivt för alla. Nej, absolut okay. inte. Men jag ser utifrån mitt jobb där jag hela tiden liksom träffar folk. Där jag ständigt möts av saker och ting som jag måste förhålla mig till. När det gäller sociala. Det är inte alltid så att jag känner att jag får säga att vet ni vad? Vi tar det lite lugnt nu. Mm. En grej som jag har tänkt på som jag tycker är skitskönt. Det är att alla kramas hela tiden. Ah. Ja, jag måste säga att jag älskar det. Och sen så är alla är helt så hygieniska. Man tvättar sina händer. Jag älskar det. Alltså, jag älskar det. Att folk tar hand om sig själva. Att folk liksom tänker så här. Ja, men jag ska inte bara smeta ut mig själv. Mig och alla mina basiller. På hela min omgivning. Jag tycker det är underbart. Och nu är jag ingen pedant. Jag har ingen basilskräck. Men jag tycker det finns någonting... hederligt i det liksom. Så här, ja. Vi lär oss väldigt mycket nu, man får se det så faktiskt. Man får göra det, och jag tänker på riktigt att jag tror också att det finns någon slags effektivitet i det här som jag tycker är lite intressant. Hur mycket tid går inte åt faktiskt till att stå vid kaffeautomaten och babbla på alltså, på jobbet, vi som har sådana typer av jobb. Intressant, ja. Men ibland när vi måste ändra så här, vi får påtvingade alltså ett ändrat mönster i hur vi lever och vi gör det, då kan vi upptäcka nya sidor hos oss själva. De kan ju både vara liksom bra och dåliga. Har du upptäckt några nya sidor hos dig själv? Just, jag tror att jag är mycket mer eftertänksam än vad jag har velat ge sken av. Jag tror att jag behöver det. Jag tror också det är därför det har varit väldigt fint för mig att ha en bön. Att ha en så, men jag är också så här att jag liksom, det är väl också lite så här religiöst på något sätt, att jag är så här, alltså att jag hänger mig åt saker, att jag låter mig tas med så här. Och jag tycker det är väldigt roligt liksom. Du ska bara ana hur jag är på en fest. Jag tycker det är det roligaste som finns, men samtidigt om jag bara får vara i min egen liksom lugna vrå så här, eller om jag tillåter mig själv att bara få vara där stilla tyst, alltså jag tycker om det jättemycket. Så jag tycker ju att naturen har ju blivit viktig för mig nu, kan jag säga. Alltså det här att kunna gå ut, allt, alltså bara få röra sig bland träd med mina barn. Det är någonting fantastiskt med det. Det tror jag väldigt många har upptäckt. Jag märker ju det, det är väldigt många ute och promenerar. Så det gör jag själv också. Det är fantastiskt. Du är inne på den här reflekterande sidan hos dig själv som du ser ju så uppenbart. Vi pratade tidigare lite om din roll som radiopratare och till exempel i Karlavagnen där du ganska ofta får agera som klok men också ibland tröstande och peppande medmänniska egentligen för de här som ringer in. Den rollen och det sättet att förhålla sig och samtala tänker jag är någonting som vi alla skulle behöva lära oss just nu i den här tiden när alla är lite, alltså det är lite krisläge för många, man märker att känslorna ligger lite på ytan och det går upp och ner. Tänker du att vi borde liksom prata med varandra just under den här tiden? Har du några tankar om det? Jag tycker det är jätteviktigt att förstå vad de omständigheter som den du pratar med befinner sig i. Det är väldigt stor skillnad, Magnus, att jag kan välja till exempel att jobba hemifrån. Nu är jag föräldraledig. Men det är jättestor skillnad att jag har det valet än en person som jobbar kanske med människor inom vården eller inom förskola, inom annan typ av omsorg eller jag vet inte, i matvarubutiken. Jag tycker att det är extremt viktigt alltså att tänka, alltså tänka efter, att om det är någon som pratar med dig om corona eller hur de har det, att först förstå vilka omständigheter styr den här människans liv just nu. Är det så att den här personen har förlorat sitt jobb, inte har några sparade pengar, ja men då är inte corona nice. Det är inte lugnt och skönt. Och det måste man ha respekt för, tycker jag. Så tänker jag när jag möter en människa, liksom, att jag måste först ta reda på att
okej, nu visar sig våra olikheter. Nu visar sig privilegier och icke-privilegier. Mm. Nu visar sig väldigt mycket som blir väldigt tydligt nu. Och är man inte lyhörd för det, då är man inte respektfull i sitt sätt att vara som människa. Nej, tack för de orden. Jag känner att vi verkligen har mycket att lära där. Att verkligen lyssna och på det sättet förstå människors reaktioner. Ja, och jag är inte bäst på det alltid, herregud. Jag menar inte så, utan det här är liksom någonting som man måste... Så, nej, men du vet. Ja, men alltså, det här är någonting som man måste bara... Alltså, jag tänker på det här med... Att liksom, vad hör du att en annan människa säger? Liksom? Är det oro? Mm. Det kan ju vara så enkelt som att, du vet, om man träffar någon på stan som har munskydd och så tänker man så, men herregud, så här, varför går de omkring på stan med munskydd? Om du är så rädd kanske du bara ska vara hemma. Men vad vet jag? Vadå? Vem är jag att säga? Vem är jag att lyfta på ögonbrynen för en sån person? Det räcker med att den personen är rädd. Och om det hjälper den personen att ha ett munskydd, ja, men då får hon väl ha det, eller han. Ja, det är sant. Det finns, vi får nog alla vakta på oss själva ibland. Den här viljan vi tycks ha ibland att uppfostra varandra, ja. Den får vi nog lägga band på. Så att... Men vad ska man kunna kalla den här tiden? Ödmjukhetens tid, är det kanske det? Ödmjuka mot varandra, ödmjuka mot naturen. Jag har en sån där bild. Jag vet inte om jag nämnde det för dig. Jag satt och kollade på Lilla Aktuellt med min dotter. Och så var det ju någon flod i typ så här i Indien eller Kina, jag kommer faktiskt inte ihåg, ett litet vattendrag, men ett litet vattendrag där är ju enormt om man jämför med här. Ja, men du vet. Och det har, då visar de före och efter corona liksom. Före corona helt svart av alla gifter från vad som kommer ut i fabrik, och nu bara kristallblå liksom, och barn som leker och skuttar och fiskar som hoppelihoppar, och då blir man ju bara så här. Det är ju för hemskt att vi måste gå igenom en sån här grej för att komma till någon slags insikt. Ja, verkligen. Nej, du sa ödmjukhetens tid, absolut. Och eftertänksamhetens tid, tänker jag. Alltså, och låt oss ta den tiden att faktiskt reflektera och vara eftertänksamma och samtala med varandra. Som du och jag gör nu, alltså jag uppskattar jättemycket att få prata med dig kring de här frågorna. Nu går ju tiden så där jättefort så att vi måste avrunda ganska snart. Jo. Jag som precis har upptäckt teknikens under. Zoom. Ja, vi får träffas så här fler gånger. Ja, det får bli after work och fika sen. Du, en sista fråga som jag försöker ställa till de här jag samtalar med. När nu den här liksom tiden är över med restriktioner och de har lyfts och rekommendationerna borta och vi i någon mening då släpps fria igen. Vad längtar du mest efter att få göra då? När det blir så här kosläpp fast med människor. Människosläppet. Exakt. Jag tänker faktiskt att det skulle vara roligt att ha en fest. Och bjuda på mat. Utan att man är nervös för, du vet, att man har andats på maten eller något. Typ så väldigt enkelt, ja. Exakt de sakerna längtar jag också efter. Så. Ja, var så där liksom. Att festa så här via Zoom är inte riktigt samma sak. Nej. Men du, Nadja, stort tack för att du tog dig tid och kopplade upp dig mot mig en stund. Och, tack! Väldigt stort tack för det var tack för allt du delade med dig av och jag önskar dig en riktigt skön sommar nu och du ska väl börja jobba snart igen tänker jag till hösten eller? Jo, till hösten så blir det Karla Vagnen igen. Ja, det ska bli jätteroligt. Då ser vi fram emot att lyssna då också. Ja. Men sköt om dig och ha det så bra. Du med Magnus. Fint. Hej. Vi ses. Hej.